satanic loving that's happy ending. We loving in a way that is love, and there's fading away love crushed and thrown away love, but it's the same, yeah, it's love. And there's my point of view loving, it's the good I do love, but it's the same, it's love. Hej Max. Vad känner du Max faktiskt? Vad tycker du om det då? Låter Max bra? Fick du vara med på förlossningen, Uffe? På dina barn? Nej. Nej. Ja, du duktig gumman. Du kan sitta i väntrum och vänta. Ja, okej. Dagen efter förlossningen då. Första mars. Mm-hmm. 30 sen, som har fått tillägg precis.